Nei. Någon som vill döda mig kanske? Varför kollar han här? Precis här också. Varför kollar han där? Det är fint det. Varför kollar han där? Alekagan! Alekagan! Kolla där! Sluta! Gud, så blir jag ledsen. Oh, vilken äcklig människa. Lill snabbmål. En sätter. En del av ni bomben alltså. Nej, jag som har bomben alltså. Oh! Marcus! Vad gjorde du nu då? Vem då? Nej! God damn it! Den jävels... Han som var skitsnabb! Men han borde väl ändå dö, tycker en man. En till in i jävla snabb. Snabb svärden. Så snabb för dig. Har du hört talas om Lucky Luke? Ja. Oh. Det är snabbare än sin egen skugga. Oh, den filmen hade man typ när man var liten och sån film. Samma segern. Jävlar! Typ såhär på VOS. Lucky Luke var typ min bästa hjälp. Marcus, han hjälpte mig igen. Oh, men du! Vi får alltid dinka de där. I sitt skrim. Kan du sluta ha typ full manskontroll? Ja, eller hur? Det är inte ens kul, du. Tid! Ah! Fan, se! Easy!